Och detta är vad tyskarna kallar en begehbarer Kleiderschrank. Und das ist på norsk walk-in closet. Eller man går in i skåpet här, för att säga det så. Så kommer det bästa av det hela, det är den här megasmörre terrassen som är här. Den är en halvmånad terrasse och väldigt god plats. Detta är akteränden av Aidanova i Las Palmas.